Jag kommer från en väldigt liten stad som heter Lidköping. Och jag växte mer eller mindre upp väldigt nära en skog. Min mormor och morfar är bönder. Så jag har varit väldigt mycket ute i naturen och upplevt den från ett barnperspektiv. Underifrån, och jag har väldigt mycket minnesbilder av skogen och hur den luktar och hur den ser ut och smutsen man får på sig när man är i den. Och jag läste väldigt mycket svenska folksägner när jag var liten också. Som var, jag tror nästan, så där, det där tidiga nästan sexuella äggandet. Trots att man är barn så är det ändå någonting, det är så spännande och mystiskt. Det lockade fram någonting väldigt speciellt ur mig. Det var någonting där som var mig. Liksom. Och sen så har det där liksom, den relationen till naturen som har ju jag levt med sen dess. Jag bor ju i en stad nu, jag har ju inte det in på mig. Men de där minnesbilderna är väldigt levande och jag är lätt för att få fram det. Och, det där suggestiva och det där skrämmande. Och så vänder man på det skrämmande så är det lockande. Det är precis samma sak, men det är någonting lite halvt dolt. Och jag har använt mig av att gå vilse i skogen. När jag har gjort den här utställningen också. Alltså jag tror att jag har använt mig av dåtidens estetik av flera olika anledningar. Dels eftersom jag i min familj har människor som lever med den här stilen dagligen, och jag gör det själv också. Så det finns inget avstånd egentligen. Och jag upplever det vackert. Så det är en enkel förklaring till det. Men sen blir det också väldigt tydligt när du använder dig av en stil som är så tydligt feminin och så tydligt estetiserande av kvinnligheten, av de kvinnliga attributen. Och det blir väldigt tydligt lustfyllt då, och liksom äggande på något sätt. Om jag ska prata om hår så kan jag prata i några timmar, men det är ganska läskigt med hår. Det är det. Det är ett dött material som sitter på din kropp, som du formar och skulpterar visserligen, men det är fortfarande någonting som man nästan får en känsla av att det inte hör hemma där. Alltså det är lite det här med päls också på djur. Och även fjädrar på en fågel. Jag försöker ju till och från att isolera mig helt när jag jobbar. Just för att kanske frammana den känsla som jag är ute efter i verket faktiskt. Så att jag befinner mig i tillstånd när jag gör någonting så att det färgar av sig på det jag gör. Jag har varit ganska mycket ute på Vindö i Stockholms skärgård och jobbat. Och då var gått mycket ute i skogen, och det är ju så att man sitter och äter frukost så kommer det förbi en räv. Det är ju så nära naturen man hamnar. Och det är ju efter en stund, efter några dagar, så försvinner den där stressade, överstimulerade delen av en själv. Och man börjar uppgå i det här större som är naturen kring en. Och man för inre monologer om att det är ingen idé att vara rädd nu för de här djuren, eller för de här ljuden på natten. Därför att, vad ska jag göra? Jag kan inte göra någonting. Och jag har någon gång beskrivit känslan som att det är känslan av att vara en stor ensam sten i skogen. Att få uppgå i någonting. Att det kan vara otroligt tröstande. Men det är ju inte en omhuldande lycka. Utan det är någonting som känns verkligt
därför att man känner sig levande. Man blir hela tiden lite skrämd. Man hålls hela tiden lite spänd i nacken av vad som kan hända. Man blir mer ett djur än i någon annan miljö. Men det i sig kan vara väldigt tillfredsställande och skönt. Jag tycker ju om att kunna behärska tekniken. Att kunna vara i kontroll av arbetsprocessen från 1 till 100. Att kunna verkligen göra det. Men det finns en risk i att bli för duktig. Därför att då blir själva arbetsprocessen för snabb och jag hinner inte med att verkligen få det att bli som en, om man säger, som en del av naturen. Det får inte vara felfritt, därför att det är de små felen som framkallar det intressanta i verket eller det intressanta i bilden. Och när jag började tälja till exempel så var det någonting jag inte kunde göra. Så då ville jag göra det. För att jag kände att jag hade blivit nästan för duktig på att teckna. Så det är viktigt att plocka material som antingen bjuder på ett motstånd rent historiskt eller rent tankemässigt. Eller någonting som följer helt med. Att vara medveten om vad det är man använder sig av för material och vad det är liksom för in i verket. Och de bilder som jag har jobbat med mycket nu har ju varit... Det är mycket rosetter och brudslöjor och såna där saker. Och det, jag hade en period när jag tittade väldigt mycket på film noir-filmer och film, även ganska käcka filmer från 30-40-talet. Och blev mer eller mindre galen på alla kvinnor, oavsett vilken situation de befinner sig i. Film noir-filmer till exempel, det börjar alltid med att kvinnan försöker ta livet av sig, är mentalt sjuk eller liksom... Men att hon räddas genom hela historien av att hon faktiskt träffar en man som vill gifta sig med henne. Gärna hennes egen psykoterapeut. Eller liksom, gärna, det är riktigt, riktigt... Det är ju löjeväckande, men det är fruktansvärt. Och att det här, jag har gjort några teckningar nu som bygger på det temat också. Att med brudslöjor, att forever and ever. Att det är den här evigheten som man är ute efter. Och det är en slags liksom, och även checka svenska långfilmen där det handlar väldigt mycket om att träffa en man och gifta sig, men där slutar filmen. Att det finns någonting väldigt, väldigt sorgligt och väldigt sjukt bakom den idén. Liksom. Jag tror ämnet ensamhet och längtan och tröst är det som jag hela tiden framkallar och det som jag ägnar mig åt. Jag har sagt att flera av mitt tidigare arbete med teckningar har varit en slags självtröst. Men då har jag ju inte ägnat mig åt en tematik som har varit snäll, utan det är snarare tvärtom. Att jag genom att avbilda saker som nästan är lite skrämmande försöker att konfrontera eller jag försöker att bli vän med någonting som är oberäkneligt eller att det är inte så farligt.